Hallå mina vänner, att det är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra och idag är vi här då. Vi sitter i vår nya hypercar som vi fick i förra avsnittet, vår KTM. Asfet bil, riktigt riktigt fet bil. Och vi är på väg till till Street Racing HQ. Ska kolla in allting nytt i dagens update av Dakota. Och jag är... Oj, här var det polisbil, tjena tjena. Och jag är fett taggad. Det vi har att jobba med den här veckan är det flygplansvecka. Men jag vet inte... Jag vet inte ifall den är här. Jag såg en dubbeldäckarplan alltså. Ace Race, 219 000. Något vi inte har här. Oj! Modell 17... Nej, det är den här då. Beechcraft, modell 17 Staggerwing, Aerobatics Edition. Nej, det är ett nytt plan alltså. Jag såg någon bild på det. Jag bara, what is this? Okej, nej, vad fett. Så att vi har ett nytt flygplan i spelet. Vi har den här gamla Waku också. Waku. Den släpptes ju för ett tag sedan. Och så har vi någon Cadillac Escalade. Det är flygplansvecka. Fett kul. Jag gillar när de har... Jag gillar när de har så här saker som de släpper som är... Jag älskar när de släpper typ hypercars och sånt. Det är skitkul. Oj, vilken nice nitro. Låt oss. Men jag älskar när de släpper så här typ hypercars och grejer. Men när de släpper typ så här flygplan eller så här båtar eller sånt så här, som inte är så vanligt. Jag tycker det är skitkul. Det är verkligen jätte nice. Vi har Cloud Bundle också med Bugatti Veyron. Då är det vitt och så är det turkosa detaljer. Faktiskt snyggt. Faktiskt jättesnygg version. Jag gillar vår Veyron vi har nu dock, så vi låter den vara. Men, fet. Okej, vad har vi för någonting? Så vi har ett nytt flygplan den här veckan. Vart är det man köper? Det är Aerobatics HQ. Det är väl borta typ i rally eller vad det är. Nästa vecka. RX8 Gold Edition. Jag är så taggad på den. Vi har Fame Magnet och så har vi Ethereal Orange Smoke. Förlåt, den här röken såg jättefin ut. Och sen, har vi en uppdatering redan sen? Har vi uppdatering 12 maj eller? Det är så snabbt. Gud vad snabbt tiden går alltså. Är det bara en, två stycken platinumbilar per sån här sommarsäsong? Ja, sjukt. Okej, vi behöver ha nya vehicle. Och så är det motocross. Det är Air Race med Waku. Okej, Air Race och Rally Race. Okej. Rally Raid, vi har Rally Cross, Air Race. Slalom, Low Altitude. Slalom, det är med typ båt eller? Eller var det en bilslalom? Chicago... Är ljudet konstigt? Nej. Eller? Jo, är det någon som hörde såhär dunk? Det är någon såhär dunk i bakgrunden. Är det någon som hörde någon såhär beat? Ljudet är... Jag vet inte, det var någon gång vi hade någon sån ljudglitch i Crew 2 för typ såhär 1,5 år sedan. Men då fick vi någon ljudglitch som var... Den var så obehaglig. Det var såhär... Det var typ såhär något viskande ljud i bakgrunden. Så var det såhär typ däckljud lite då. Det var den konstigaste ljudglitchen jag varit med om i ett tv-spel någonsin. Nu har vi typ något såhär litet ljuddoft basljud i bakgrunden. Är det någon som hör att det är någon såhär i bakgrunden? Eller är det bara mina demoner inom mig som har trädit ut alltså? Något av det är det. My god. Okej, jag vet inte ifall det här är vår båt som vi har våra bonuspoäng på. Jag gjorde en bra runda, 18 000 points. Jag tror inte jag har bonusen på den här, så att vi kommer säkert få typ så här 100, 2000. Eller? 124. Okej, så 124 på en bra runda utan... Jag tror inte det var bonus det som sagt. Utan bonus... Nej. Det är ändå bra alltså. För man kan ju ha en dålig runda med bonusdelar och så får man så här 155. Alltså på riktigt. Det är delar i The Crew 2. Det är där det händer alltså. Det är verkligen där det händer. Alltså jag har kört så mycket sämre den här gången med den stora båten. Men ja, jag vet inte, jag kommer inte att finna mål. Men alltså den är så jobbig den här slalomen. 30 000 poäng, det här är mer va? Alltså jag kommer inte ens i mål. Men eftersom vi har bra båtdelar så får vi liksom 26 000 poäng mer va? Det är så konstigt. Så att så här, ifall ni kör mycket Summit och ni vill få platinum. Alltså det är all about delar och att liksom kunna vägen och sånt man ska ta. Det är där man verkligen gör sjuk progress. Alltså typ så här, för mig att få båtdelar när jag fick dem. Jag satt ju bara och körde Hoover Dam racet. Jag satt ju bara och körde båtracet här borta. Grindade om igen. Vart det ligger? Det är borta i Vegas. Visst är det här då? Lake Mead och sen så har man Uber Dam. Kör det här racet med båt tills ni får typ så här maxade båtdelar, typ så här 260 eller 220 då, maxade båtdelar. Och sen så efter det så maxar ni era gulddelar. Och sen så efter ni maxat gulddelar så maxar ni sån här, vad heter det? Och det tog så lång tid, maxa såna här delar för scorebreaker. Men alltså det gör all skillnad, det är helt sjukt vilken skillnad det gör. Så att big recommend på det.
Okej, okay, base camp så har vi rally raid, vi har cross motocraft, motocross och hovercraft. Och sen, men då är det freestyle HQ då. Aerobatics här. Jet sprint, monster truck och demo derby. Så här har vi nya planet alltså. Låt oss dra och köpa det. Det såg nice ut. Var ett gammalt plan, eller hur? Var det 1950 eller någonting? Ett gammalt stuntplan alltså. Regeneracy. Regen. Det ser inte gammalt ut alltså. Jag vet inte om det är för att det är brand new foil på den eller vad det är, men... Från 1945. Staggerwing. Okej, okay, låt oss köpa den i gult. AIK-färger. Never. Det stannar mellan oss alltså. Det stannar mellan oss. Men den såg nice ut alltså. Okej, okay, drive. Hur funkar? Oj, gud, vi startade direkt. Oj, coolt att den var så här. Ser ni inga däck som sticker ut på botten eller någonting? Vad slimmad den såg ut. Jag undrar om det är ett av de nya, bättre planen i... Oj. Wow, vänta. Men hallå, såg den typ glider där, ser ni? Den typ glider på ett annat sätt, eller? Är det jag som är... Den känns annorlunda att köra. Jag vet inte, det känns som att svänger jättemycket. I don't know, någonting mer som känns annorlunda att köra gentemot vanliga planen. Jag vet inte. Okej, okay, vi... Pimpa? Kan vi göra det? Jag vill gärna ta bort folien på den så att den är så här clean. Vi skulle ju kunna kolla om vi kan modda upp den någonting. Men alltså, jag vet inte hur många av er som visste om det. Men i ert hus, i garaget. Alltså man har ju, dels har man sitt flygplansställe här där man kan gå och byta sitt flygplan. Men åker man ner här, alltså det här är ju sjukaste. Man har en hel hangar. Man har ju legit ett Area 51 i källaren. Som är gigantiskt. Och här kan vi ha olika planer och grejer. Alltså jag hade ingen aning. Jag vet inte, vi upptäckte det här typ 25, 30, 40, 50 avsnitt in liksom. Okej, okay, vart har vi Staggerwing? Här har vi, okej, okay, Wacko är också en sån här från 2018. Varför ser den så gammal ut jämfört med... Den här ser ju mycket mer modern ut än 2018 Wacko. Eller bara jag. Båda är så här propellerflygplan med två våningar, men det var bara... Det är så helt sjukt, vilka skillnader då. Okej, okay. Jag tyckte det är så modern ut. Visual parts. Vi kan inte smaka på någon ny avgås eller någonting. Okej, okay. Sucks. Top 100. Varför liveries har vi top 100 då? Cute. Vi lär ju säkert en massa weird liveries med... Oj, nice med gult. Ja, jag gillade gult. Bara standard, clean, bara panggula alltså. Smokes. Ja, men då blir det gul rök här då. Vi kan inte ha något annat. Okej, okay. Inte så jättespännande flygplansmods. Det är det. Men vi kan modda, ta över våra delar från... The aerobatics. Har vi... Vilket är vårt bästa aerobatics-delar då? Jag inser ju nu. Alltså det är air race. Det är där vi har bra delar. Vi har typ inte så jättebra delar till aerobatics. Alltså vi har maxade 220 delar. Men vi har... Eller har vi något kit? Är det här? Nej. Men vi har inga... Alltså vi har inga sjuka... Vi har inga sjuka delar annars. Okej. Okay, vi får vara en lookout efter någon sån här summit som ger... Som ger bra delar till aerobatics. Alltså för det är verkligen då man kan... Det är då man kan få lätta. Alltså lätta delar super super enkelt. Har man någon summit som är typ så här guldmedalj och man får... Ej vad nice. Och man får typ så här gold seeker delar eller så här nitro chemist i någon så här konstig bilklass. Alltså kör den. Det är så värt det. Gud, det här planen svänger jättelätt. Kan man vattenlanda med den eller? Det hade varit nice. Kan man... Nej. Jag försökte. Vi har ett aerobatics event med nya planet borta vid Golden Gate-bron alltså. De här, det är inte jätteofta de har aerobatics event i summiten, men de är lite... Den här, vad ska jag göra nu? Vi ska göra en underbridge. Vi ska göra två stycken underbridge och ska vi göra en loop. Kan man... Oh my god! Okej, okay, vi ska göra en loop. Vi kan göra en till, eller... Ja, men vi kör loopen nu. Vilken loop vi ska göra? Är det där... Nej, där var inte en godkänd loop. Okej, okay, det kanske måste vara en annan underloop då. Okej, kör under bron igen. Så där. Och sen så loopar vi. Den här svänger för bra alltså. Den här. Var det där en godkänd loop? Okej. Okay. Låt mig restarta den här så ska jag visa hur man ska göra det här lite lättare. Jag vet inte. Det här planen känns jättekonstigt. Den svänger. Jag vet inte ifall det är jag som är konstig eller ifall det är planen som är konstig. Men jag har aldrig kört något liknande sånt där i Dakuto alltså. Jag tror det är nice. Det är bara att man behöver vänja sig vid det alltså. Det är väldigt annorlunda än vad man är van vid. Okej, så först low altitude och sen så kör vi in under bron här då. Bam, en underbridge och sen så kör vi en loop. Har vi... Så där. Fick vi... Nej, loopen gillades inte. Det ville den inte. Okej, men kör bara en vanlig loop här då. Behöver inte göra så svårt för oss. Kör en loop här. Håll. Snälla! Ah! Oh
Okej, just det, nu ska man hålla på och göra så här då. När man har freestyle time så ska man vara nära marken och göra sån här half roll eller meter. Så man rullar hälften så snappar man, rulla hälften, snap. Hesitation roll blir det, och half roll och 720 och snap 990. Det är så man ska tjäna de stora pengarna. Very good, very nice. Hur mycket tid har vi kvar? 20 sekunder, nu är tiden kvar. Nu ska vi ha en close call. Jag hatar close call, jag får aldrig till det. Man ska typ såhär vara nära ett hus, typ här. Och sen typ såhär åka upp i sista sekund. Jag vet inte, jag lyckas aldrig få till det alltså. Man kan typ göra det med träd också till en. Oj, kolla, då åkte däcken ut. Det är första gången vi ser dem. Jaha, okej, det där var lite väl too close call. Ni vet inte, man ska göra såhär close call så man kan typ åka nära träd och typ såhär dodgea dem. Men jag lyckas aldrig... Jaha, okej. Okay. Jag lyckas tidigare, visst få till det. Alltså, ni fattar, de är så... Var det till close call? Alltså, jag vet inte hur man gör close calls. Det är bara... Lyssna inte på mig. Jag har ingen aning vad jag håller på med. Jag bara kör alltså. Vi ska göra en loop sen också. Så här. Sen så kör vi så här. Kom igen. Och sen done so. Och sen så tar vi spikar ner och så spikar vi så här. Ni som mår illa, titta bort nu. Jag ber om ursäkt alltså. Man mår illa av det här. Men vi behöver få platinum så att det är bara att kötta. Alltså jag får så många såna här close call grejer. Jag vet inte, det är träd som är... Det är träd som gäller. Alltså så här, bara kör nära träden så får man typ såna här close calls. Nu... Ni ser, hör att den bara... Boom, boom, ding, jättemånga close calls nära träd. Så det är mitt bästa tips. Men jag vet inte, alltså jag har alltid haft svårt för de här aerobatic eventen. Jag vet inte vilka poäng vi får nu. Vi får... 87, men var det... Har vi... Oh! Okej, där kanske vi fick bra delar. Jag vet inte om vi har så bra delar. Alltså, är det något annat plan som är bra delar till? I don't know, för vi hade maxade gulddelar nu, men tydligen räckte inte det alltså. 87 000, vi får se vad vi överlever med det. Jag vill kolla, vi har Wacko Air Race också. Jag vill checka vad det är för någonting, för det är... Det är Great Sand... Inte det är ökenracet? Okej, vi kör mot gammal flygplan, två däckar gamla planet. Men är det här... Visst är det här ökenracet? Det är, vi kör ju mot... Vi krossas och står bredvid oss. Okej, tjena. Let's go. Oj, jag råkade knocka dem. Jaha, lite. Okej, förlåt. Det här är typ det bästa någonsin. Skojar du, vad coolt är det? Va? Okej, vänta. Ni här? Nej, sånt här jag älskar. Sånt här, alltså, jag älskar när Crew 2 gör såna här weird event. Alltså, sånt här är det bästa skiten. De har gjort några såna här förut, liksom. Alltså, såna här konstiga event på så här fel ställen. Vi kör liksom ett motocross-event. Eller ett rally-event snarare. Med ett flygplan. Det är så här. Jag älskar den känslan. Jag älskar verkligen den känslan. Jag hoppas att det är typ så här Crew 3. Att de kanske så här. Jag vet inte. Bygger lite vidare på den här känslan. Säg typ att de har sån här. Cross-country race eller något. Du ska ta det därifrån dit på snabbast tid. Och så får du välja fordon. Jag vet inte hur man skulle kunna så här. Allt flygplan är väl bäst på alla sätt och vis. Men ni fattar. Alltså så här. Säg typ att det är checkpoint race eller något. Så kan man köra så här flygplan racer mot bilar som racer mot motorcyklar och... Det hade varit nice. Jag hade verkligen tyckt om... Ursäkta. Vad reset så? My god. Nej, jag står på marken. Nej, vad hände? Jag vet inte. Nej! Men vad är det som hände? Vad är det som... Jag får panik. Här, checkpoint. Ni hade verkligen gillat såna här. Alltså så här, för motorcyklar i Crew 2. De är nice, men de är inte bra nog. De är för långsamma alltså. Och det är jättesynd för så här... Jag önskar typ att i hypercar racen och i racen, så här street racen, att man såg så här hälften motorcyklar, hälften bilar. Och det var så här taktik och vilken man skulle välja. Men vi har köpt varenda motorcykelspel, vi har maxat varenda motorcykel, testat alla de här bra motorcyklarna. Och ingen av dem är bättre än en så här standard street race Porsche liksom. Tyvärr. Men typ nästa så här Crew 3, fattar ni vad kul det vore med så här skitsnabba bikes. Så här speciellt spännande så här flygplan som man kan köra i race med hypercars och... Jag vet inte, jag hade verkligen gillat det. Okej, vi har motocross nu. No restriction, the boneyard. Åh, är det en sån här? Ej, vad länge sedan man körde sån här. Visst är det... Är det en motoflix-event när vi ska få poäng och grejer? De här är nice, men med motorcyklar för mig att de var så här. Man skulle typ få... Det är typ airtime som är det som ger mycket poäng på de här. Jag tror det, typ det är airtime och backflips, eller hur är det? Kan vi... Det är någonting som man skulle... Var det noseflip? Det var någon sån här skill som gav en mycket poäng i de här... nej. Eventen. Åh, yes. Eller fattar du vad jag menar? För problemet med de här eventen är att du har 4 minuter på dig. Och problemet är att alla väntar ut tiden. Alltså du får 0 bonus för att köra klart det här racet snabbt. Så att så här, ifall du chillar ut och väntar ut tiden, det är då man tjänar poäng. Eller var det drift man... Det var drift man skulle göra för att få mycket poäng med de här.
Oj, oh my god. Såg du? Var det... Det var någon sån skill som var så här, gav mycket pengar med. Jag kommer inte ihåg, det var typ 2 år sedan man körde de här. Ett och ett halvt år sedan tror jag det var. Åh nej, precision, aha, okej. Jag tror det är wheelies, just det, wheelies är jättemycket. Eller hur? Kan vi sakta ner upp på bakdäcket, köra wheelie, kolla om man får typ 1000 poäng i sekunderna. Det är ju jättebra poäng för wheelie. Jag vet inte, jag börjar bli lite osäker på om det verkligen var wheelies som var det man skulle göra för att få så här bra poäng på de här, ja. Jag har åkt runt och kört massa wheelies nu i alla fall. För någon som kommer ihåg eller kommer vet vilket bästa sätt att tjäna pengar på de här, eller poäng på de här eventen, så droppa en kommentar. Vi fick 73 000 poäng nu, jag har bara gjort wheelies. Är det, hur mycket är det då i summit poäng? Det är 97 000. Okej, så att det är någonting annat man också kan göra. Man får okej med wheelies. Men det finns något till, jag vet inte om det är något stunt eller något hopp eller... Jag vet inte, backflips kanske. Det är alltid något sånt där som ger fett med poäng i sina event, alltså. Low altitude, och det är med flygplan då. New Mexico. Hoppas inte någon sån här... exakt. Det är för jag tror det är New Mexico som är typ den svåraste av dem. Eller så här... ni fattar. Den här är inte... Jag vet inte om det finns någon speciellt smart väg man kan ta eller hur man gör, men... Det tar slut på oss då. Jag ser bara Stein. Det ser ut som vi är med Star Wars. Okej, ta lugnt, okej. Åh nej, jag ser Luke Skywalker bli uppsäkrad, okej. Här. Alltså jag älskar ändå att Crew 2 bara, hörni, vet ni vad, vi lägger till snö i spelet. Man bara, ha vissa bara i liksom så här snöområdet. De bara, nej, överallt på kartan. De bara, okej, men kan man stänga av på det? De bara, nej. Alltså så här. De bara, hur gör man det? Man bara, startar om spelet för att det blir bra med snön. Det är väl, alltså, vi är mitt ute i öknen nu och det är så här, det är bara rent snö överallt. Alltså det är väldigt spännande designvalen, jag ska inte ljuga. Det är väldigt, väldigt spännande designval. Det är sista eventet i summiten alltså. Det är något rallycross-event. Jag tog vår Skyline. Alltså jag älskar den här bilen. För att såhär, det är såhär Paul Walker Skylinen. Men, alltså den är såhär rallykittad. Vi har ett reservdäck i bakluckan, den är höjd. Vi har snorklar, vi har rambar där fram. Det är såhär, den är fet, jag älskar den. Den är såhär snygg, men... Ändå krallig, jag vet inte vart vi ska nu, är det upp höger här eller? Jag tror det va? Vi ligger nog helt okej till det summiten. Borde inte ha några problem, alltså så länge vi bara får lagom bra. Åh nej, Stein! Oh my god. My god. Vad är det? Vad var vi med då precis? Jag är lite förvirrad. Jag vet inte. Vi rullar, the show must go on alltså. Det är bara att köra vidare. Är det okej? Jag vet inte. Allt var lugnt. Allt var bra. Sen så skulle jag snacka. Jag skulle säga något skit. Så jag skulle säga bara, nu är det viktigt att det går bra för oss. När jag flyger upp här nere in i någon stolpe liksom. Ingen press. Men vi behöver ha ett bra race här. Alltså, så att vi får lite sista summitpoängen. Men jag kommer tänka på det. Vi låste upp det i slutet av förra avsnittet. Så låste vi upp en Porsche. En asfett Porsche med så här massa färger och sånt. En Battlepass Porsche. Jag är en sån här stunt Porsche är det. Jag vill jättegärna kolla in den. Det är en av de nya bilarna i spelet som vi borde kolla in. Eller jag vill kolla in den. Och den är från Battlepass. Jag tror det är level 25 eller någonting. Så att det vore skitkul att kolla in den. Från L för bil eller vad det var. Så att vi drar och gör det efter racet. Och så hoppas att vi inte åker ut för några mer såna här olyckor där vi ligger upp och ner och har någon stolpe rakt genom hela bilen. Alla nu är ute i öknen och kör det här racet vi gjorde innan typ. Alltså jag är det vi körde flygplansracet fast nu med bil. Ni fattar, jag älskar den känslan. Så här, nu har vi bilen här, det är helt annorlunda. Vi hade flygplan innan, också annorlunda men också nice. Jag vet inte, jag hoppas att de jobbar mer med den känslan. För de gör det tydligen jättemycket nu liksom. Så att vi får se. 115 000, das ist good. Jättebra. Jag vet inte varför jag håller på att bli någon sån här konstig Schwinglish Deutschemann. Rank 205. My brother. Alltså vi hade ju... Hade vi kört bättre på motocross-eventet, vi hade ju kunnat ligga topp 1 i världen. Alltså. Jag gillar att jag bara... Vi kan ligga topp 1 i världen. Jag har inte ens en aning om vad man ska göra på det motocross-eventet. Jag hade nog egentligen bara visst lite. Alltså. Ändå flex. 205. Det är bra. Kan vi byta över till det när vi är ute i öknen eller? Vehicles... Är det street race? Och så är det Deutschland, ganska naturligt. Och så är det Porsche, va? Här. GT3 RS Splatter Edition. Ej, vad fett.
500 hästar, toppar på 310 och vi har kört en 0 meter. Inte ens en enda mil. Oj. Oj, vad nice. Kolla, den är ju splärd på hela rutan. Fälgen också. Han låter bra. Jag såg en, jag körde förbi, jag åkte och bytte till sommarek på Subaru. Så mötte jag en GT3 RS på Värmdövägen. Så fin, röd alltså. Jag hörde ljudet först och sen så såg jag den. Den bara låg och chillkörde liksom. Så att jag vet inte, något sjukt eftermarknadsavgasrör på den. Men den lät så bra, så fin också. Riktigt så här. Det, man gillar dem. Jag är inte världens Porsche-fan. Men alltså, uff. De här RS-bilarna, det är något annat alltså. Det är något helt annat. Det är det. Okej, låt oss. Jag vet inte, låt oss se vad vi kan göra med den. Men jag vet inte om man vill göra någonting mer. Den känns så här customized. Jag tror inte vi kommer kunna göra så mycket. Color, nej. Visual parts, nej. Livery finns. Ooh. Okej, men nej. För problemet är att fälgarna är ju fortfarande målade. Åh, vad fult. Åh nej. Kolla, visst, du kan köra så där grå liksom. Assnyggt, men så här. Då är ju fortfarande det där problemet. Den där lilla detaljen liksom. Att du har typ som en femåring vart och vart. Tjo, tjo. Ni fattar. Jag vet inte. Det är nästan värt att bara låta den vara splatterfärgen. För det ser konstigt ut när den inte är. Här är någon som ändå kört lite. Kolla, här är ändå snyggt. Här har de ändå. Åh, det här var ju skitsnyggt. Här har de ändå jobbat med färgerna som är liksom splattrade på fälgarna. Och sen kört upp det på bilen. Det är väl ändå snyggt. Eller typ den här. Oj, kolla fronten. Wow. Mycket kolfiber diffusers och grejer. Guld. Alltså guld funkar. Men jag vet inte. Jag tror vi låter den vara som den där. Vanity items då. Finns någon. Ska man köra några såna jokerdäck liksom. Vad gör man? TikTok-däcken. Kör vi dem? Nej. Vill man ens ha några däck alltså? Jag vet inte. Finns det någonting som de här då? Ja, de matchar ju typ. Men det ser inte så snyggt ut. Alltså positive vibes tire. Det var samma vibe. Men ja, de här gör. De här passar ju. Okej, vi kör de här då. Det är inte jättesnyggt men vi kör det. Smokes. Har vi någonting som kan passa någon splatter? Vet inte. Förverkerier. Den här lila. Alltså den här bilen kommer ju bara vara för mycket. Det här, jag kommer ju må dåligt när vi kör den här. Alltså det här kommer vara. Oh my god. Alltså jag vet inte vad jag håller på med just nu. Jag tappade det. Alltså jag har tappat det helt. Oh my god. Åh nej, det här har spårat. Oh my lord. Det här har spårat. Nej, okej, där går gränsen, där går gränsen. Okej, jag vet inte vad som hände. Allt var lugnt och sen så började jag mixtra och teleportera oss in. Jag vet inte hur den ökar när vi testar. Vi var på, ta oss till här då. Till någon, nej, set waypoint, vänta. Här, travel to. Ta oss till någon gata. Jag vill se hur den ser ut på gata, på väg. Oj. Typ nice ju. Och sen så kolla på röken här, vänta. Vänta. Typ nice. Kan vi få in den i sladd? I don't know. Färgglad. Väldigt, väldigt färgglad. Typ fin. Neonet. Nej, nitron. Jag vet inte. Jag gick ju all in. Jag tog ju varenda lilla mod vi kunde. Alltså jag lät ingenting orört. Men. Alltså typ funkar det. Är det någon bil man kan göra det med så är det typ den här. I don't know. Jag gillar. Alltså annorlunda bil. Men snygg och så här. Speciell. Nice, nice battle pass bil. Nice att man får en gratis motor pass. Som sagt, typ level 25 eller någonting. Ja, jag gillar den. Väldigt, väldigt annorlunda. Men jag gillar den. Mina vänner, väldigt starkt att kolla på dagens avsnitt. Fett kul med lite flygvecka, nytt flygplan i spelet. Och Porsche. Ja, den får tummen upp från mig sen. Jag gillar den. Tills nästa gång. Då har vi pratat med Summit. Då har vi massa vi behöver jaga grepp på. Det kommer bli fett kul. Tills nästa och ta hand om er. Ha en fett fin dag. Vi syns och hörs, hörni. Tjena.